Genja. Är världsmästare i minne. Alltså världsmästare. 1, 2, lätt att slå. Hej, jag heter Kodjo och visste du att varje år så tar SOS Alarm emot drygt 3 miljoner samtal och att 1/3 av dem är felringningar? Visste du det? Nej, det visste inte jag heller. Alltså, inte att man ringer till fel nummer utan snarare så att man ringer utav fel anledning. Och då har vi tänkt så här att i 4 program så ska vi reda ut vilket nummer man ska ringa till och när vi ska ringa dem. Kommer det bli spännande? Svar ja, for real. Och i dagens avsnitt så ska vi använda oss av världsmästaren i minne. Och Genja, som hon heter, ska hjälpa oss olika knep för att minnas rätt nummer. Det ringer in en man och säger att han skriver en kriminalroman och behöver bli kopplad till polisen för att få växla några ord där. Ja, det är inte ett akut nödsamtal. Nej. En hysterisk kvinna ringer in på 112 och har fått in en fågel i hennes lägenhet och vill bli kopplad till polisen för att hon tycker att hon har fått inbrott. Har ni någon koll på vilka nummer det är man ska ringa? Vet ni det? 112. Vet ni? Jag vill ju bli polis när jag blir slut. Är det sant? Har du koll på vilka nummer det finns? Ja. Ja, vilka är det? 112. Ja. Det är det enda jag kan. Alltså det verkar som att många känner till 112, men de kanske inte alltid vet när man ska ringa dit. Det ska ju bara användas när det verkligen är akut, men vet folk vilka andra nummer man kan ringa? Vad skulle det kunna vara då? Stockholmspolisen? Nej. 1177. Det där numret känner jag inte. Jag har inte hört det där, att man skulle ringa. 1177. Jag har ingen aning. Jag har ingen aning om det. Det är väl de djur är skadade, eller? Ja. Alltså hur svårt ska det vara att komma ihåg några nummer? Shit, hur många har absolut inte koll på de här numren? I för sig precis som jag. Det kan ju faktiskt göra så att de som verkligen behöver komma fram inte gör det. Men det har vi bestämt oss för att ändra på och jag är på väg att träffa världsmästaren i minne. Det här är Genja Winterzone. Hon är bäst i världen på att komma ihåg saker. Hon har till och med blivit världsmästare i minne 2 gånger. Inte 1, utan 2 gånger. Hon har dessutom varit med och tävlat i Talang 2017. Om det är någon som kan hjälpa mig med att i alla fall bli bättre på att minnas saker så tror jag absolut att det är Genja. Vi ska alltså till en skolklass och försöka hjälpa dem att komma ihåg vilket nummer man ska ringa och när man ska göra det. Men är du nervös då? Mm. Är du? Nervös, ja. Var ska du? Vi ska hit. Ja! Tja! Hej! Kodjo heter jag och med mig idag har jag Genja. Genja. Är minnesexpert. Världsmästare i minne. Alltså världsmästare. Är ni med? Och hon kommer ihåg precis vad som helst. Så vi ska göra en liten tävling och så ska vi se vem av oss två, minnesexperten och den relativt smarta killen, som kan komma ihåg flest namn. Så har alla papper och penna och så skriver ni era namn. Och så ska jag försöka memorera dem på 2 minuter. Och så ska Kodjo också försöka memorera alla namn på 2 minuter. Okej. Och sen vänder ni på papperna så ser vi vem som kommer ihåg flest. Jag skriver mitt namn jättestort. Så är han. All right, är alla beredda? Ja! Då börjar vi nu. Där är tiden slut. Okej. Okej. Kodjo får börja. All right. En Moa har vi där. Och så... Nej. Vänta, låt mig gissa. Okej. Okej, men det finns en bo i alla fall. Där. Ja, det finns en bo.
Sebastian. Nej. Rickard. Per. Okej då. Rosa. Nej. Åberg. Kristina. Nej, okej. All right. Men alla har fel namn. Okej. Nu är det min tur. Okej. Är det min tur? Ja. Okej, får se. Jag har fått fel jättemånga gånger. Elvin. Matilda. Agnes. Moa. Stellan. Maja. Theo. Selma. Charlie. Frida. Ellie. Allan. Jack. Bo. Savannah. Edvin. Nora. Leonard och Valentina. Gör så här nu. Ja! Hon är faktiskt bäst. Jag tycker det är värt en större applåd. Kanske att hon också säger wow! Okej, men hörni, jag tänkte vi skulle göra så här. Numren som vi vill fokusera på idag är 1177. Det är numret som era föräldrar ringer när de undrar, eller om man själv är lite osäker. Då ringer man dit och säger, jag har ont, jag är trött. 112 eller 112 är numret man ringer när det är akut. Det brinner nu. Jag har brutit mitt ben nu. Hur mindes ni 112 när ni först lärde er 112? För att man har en mun, en näsa och 2 ögon. Ja, 112. Så. Är det någon som vet 112 lätt att slå? Alla, typ. Lätt att slå. 112, lätt att slå. Det viktigaste när man ska försöka komma ihåg siffror och saker i allmänhet är att man gör om dem till roliga bilder. För hjärnan kommer ihåg det som är roligt, men den kommer ihåg saker som är tråkigt. Så hur ska ni kunna komma ihåg 1177? Någon som har en idé? Oj, 117. Kan alla göra en liten lek med mig? Okej. Kan ni blunda? Okej, om ni blundar och föreställer er en 11. En 11. Ser ni den? Ser ni hur hon eller han glittrar? Och sen så är den här 11 sjukt sjuk. Vad gör man när man är sjuk? 1177! För 11 är sjukt sjuk. Och så kommer du ihåg att ringa 1177. Smart knep! Men om 11 är jättesjuk så ska den såklart ringa 112. Och till och med så att jag kan komma ihåg det nu. Det känns nästan som fusk. Har Jendra kommit på ett sätt att lura hjärnan? Jag ska fråga någon som har koll på det här. Minnesforskaren. Det här är Hedvig Söderlund. Hon är minnesforskare och professor på Stockholms universitet. Fett, ja. Hon har jobbat i nästan 30 år med det här och har stenkoll på hur hjärnan och framförallt minnet funkar. En av mina första frågor kommer inte vara om hjärnan är en muskel, kan man träna det så pass mycket att du behöver skaffa ett större huvud? För det vet vi alla. Är sant? Inte är sant? Jag har ju träffat världsmästaren i minne. Hon heter Jendra. Och hon sa till mig att det man ska göra när man ska försöka minnas saker är att koppla det till någonting som man tycker är kul. Just det. Att göra det till roliga grejer för att hjärnan ska kunna komma ihåg. Att hon har en rolig bild i huvudet. Just det. Är det ett sätt att lura hjärnan att kunna liksom bli bättre på att minnas då? Lura och lura. Det är ju, hon måste ju komma ihåg de här bilderna. Och hon måste komma ihåg i vilken ordning de kommer. Så det är ett sätt att minnas. Det är ett sätt att hänga upp de här siffrorna på. För siffrorna i sig är ju ganska abstrakta. Men då gör hon dem till väldigt konkreta och innehållsbärande, eller vad man ska säga. De betyder någonting. Och då blir det mycket lättare att minnas. Jendra sa att hon tränade upp sitt minne. Vad händer i hjärnan när man tränar upp sitt minne? Det beror förstås på vilken typ av minne det är man tränar upp. Men till exempel att man har sett hos taxiförare i London i en studie som blev väldigt berömd. Att de här taxiförarna, de hade en mycket större bakre hippocampus än folk som inte kör taxi. Och bakre hippocampus är just involverad i det här så kallat spatiala minnet. När vi ska komma ihåg hur vi tar oss från en plats till en annan. Så de här taxiförarna har förmodligen då tränat upp sitt spatiala minne. Så att områden som vi tränar upp kan bli större i hjärnan. Då ska vi köra igång en gruppövning då vi ska lära oss 1177. Så jag tänker att några av er kan göra en liten pjäs och några av er kan rita en teckning för att ni ska kunna komma ihåg 1177. Okej, så alla som vill vara med i en pjäs ställer er här. Och alla andra sitter kvar och ritar sjuka älvor. Jag ville att barnen skulle göra en pjäs eller rita något för att jag tyckte att om de engagerar sig och känner
att de har kul så kommer de komma ihåg det bättre, så sätter det sig längre än om de bara behöver repetera en massa siffror. Nu börjar pjäsen! Hejsan, jag är 11. Jag är jättekul. Jag tycker att gruppövningen var jättekul. Jag tror att de hade så kul så att de kommer ihåg det. För jag märkte att alla kunde siffrorna och alla kunde numren efter att vi var klara. 3 säger vi 1177. 1, 2, 3! Och det andra numret är... Tack så jättemycket för idag, vi är klara! Det roligaste idag var att träffa Janja och Kodjo. Det var jättekul att träffa Janja och Kodjo. För vi fick lära oss lite saker. Vi tränar nummer med dem. Jag ska lära mina föräldrar och mina kompisar alla nummer som finns. Om det är nödsituationer eller något om sånt. Hade du kul med barnen idag? Ja, superkul. Ja. Ja. Och tror du att de kommer sätta numren och komma ihåg dem? Jag tror att de kommer kunna det när det väl gäller. Och det är exakt det vi vill ha åt här idag. Så tusen tack för hjälpen. Ja, tack själv. Vi ses en annan gång. Ja, tack. Tack. Hej, vilket håll ska du? Ja, fast jag ska också. Ja, men vi kan ju bara gå. Weird. Alltså tack Janja och tack klassen. Vilken fantastisk dag. Alltså jag har lärt mig så mycket. Och nu har vi kommit fram till den delen av programmet som jag gillar att kalla I just wanna be cool, being funny and cool. Ni kan kalla det vad ni vill. Men här kommer de i alla fall. I just wanna be cool består av bröderna Victor och Emil och deras kusin Joel. De är Sveriges klart största humorgrupp på YouTube som fansen bara älskar. Minne hörni va? Okej. Välkomna tillbaka till I just want to be cools lilla hörna. Igen. Idag så ska vi se ifall vi kan bli bättre utav minnestekniken. Jag tar fram en lista med 10 ord som jag kommer läsa upp för er. Okej. Och sen ska vi se hur många ord ni kommer komma ihåg. Sen, efter det, då kommer jag berätta en minnesteknik för er. Och sen kommer du läsa upp en ny lista. Jajamän. Ska vi se ifall ni kan använda er utav den här minnestekniken för att komma ihåg fler ord. Men ta papper vi kan skriva på baksidan man återanvänder. Jag vill ha den svarta kritan. Händerna på, nu ska vi läsa på. Är ni beredda? Ja. Jag skriver upp samtidigt som du läser. Nej, vi får inte skriva samtidigt. Här kommer 10 ord. Okej, ja. Häst, apelsin, tegel, vitamin, sand, järn, färg, mandarin, hund, riddare. Nej, jag kommer inte ihåg fler. Okej, hur många skrev du upp? Jag skrev upp 6 stycken. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jag vet inte som de stämmer. Emil, jag har kommit ihåg 6 ord var. Nej, jag kommer ihåg 5. Jag vann första ronden. Ja. Man brukar säga att en människa kan ha runt 5, 6, 7 saker i huvudet. Är det sant? Det är standard. Så att det här, vi är normala. Ni är normala. Är du beredd på att lära er minnesteknik? Ja. Jag är beredd. Tänk er talen 1 till 10. Till varje tal nu så tittar ni på talet i huvudet. Och så tänker ni, vad liknar det här för någonting? Till exempel som tal 1. Det kanske ni kan se som en orm. 2. Det kanske blir en svan. Tänk er varje tal som en sak. Gå igenom varje tal och hitta någonting som det liknar. Okej, yes. Känner att ni har... Ja. Okej, så nu när ni har de här 10 sakerna så ni är kopplat till en siffra. Yes. När ni läser upp första ordet så tänker ni på er första sak. Och en kombination med ordet ni läser upp. Ifall ni tänker att en etta det är en orm, så läser jag häst. Tänk er då att en orm kanske attackerar en häst. Okej, då kör vi. Äpple, fåtölj, papper, tavla, magnet, silver, larm, rör och sista nät. Okej, skriv upp. Jag gjorde sjukt så kul. Okej, är ni klara? Jag kommer ihåg alla. Ni är klara? Och hur många skriver du upp, Joel? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fan vad sjukt att det här funkar. Och du ska också upp 10. Ja. Du läser upp då. Ja. Ja, jag hade alla rätt. Fan vad sjukt. Hur lång tid tog det för er att lära er den här tekniken? Inte lång tid alls. Nej, det var skitbra teknik. Nu har ni en teknik som garanterat gör så ni kommer ihåg 10 saker. Men jag lyckas inte ändå undgå att jag hade en bättre än dig i förra testet. Så om vi måste ha en vinnare här så är det ju jag. Ha det så bra. Vilka smarta knep. Det kanske man skulle testa. Det är ju ändå helt sjukt att 1 miljon samtal rings fel till 112 varje år. Och då är det ändå bara i Sverige. Tänk om man skulle räkna i världen. Det är säkert, med snabb huvudräkning, sjukt många felringda samtal.
Och jag menar, jag fattar, du vet, man har mycket att göra. Barn ska hämtas på förskolan och man ska likea grejer på Facebook och Snapchat och lägga upp ännu mer bilder på Instagram och så. Vart är jag någonstans? Okej, det är viktigt att inte gripas av panik när man har hoppat av på ett ställe som ni känner igen, utan kolla på sammanfattningen och om det inte kommer ett till avsnitt efter det här så är jag kvar här. Och det är lugnt, man klarar sig 3 dagar utan vatten. Jag har sett i en film i och för sig, så man kanske gör. Okej hörni, då har vi lärt oss en massa grejer idag. Men jag tycker ändå att vi borde repetera numren. Om du har blivit allvarligt skadad och behöver akut hjälp, eller om det till exempel brinner, då ska du ringa till 112. Om det har skett en översvämning eller en allvarlig olycka och du vill få reda på hur läget ser ut, då ringer du till informationsnumret 113 13. Om du eller någon du känner är sjuk och vill prata med en sjuksköterska, då ringer ni till 1177. Om du vill ge tips till polisen eller ringer dem efter ett brott har skett, då ringer ni till 114 14. Och det var allt för den här gången. Ring 112, ring 112. Alltså, real talk. Ring bara 112, alltså om det är riktigt knas. Inte bara för att det är kul. Folks liv står på spel! Ring 112, ring 112.